Men vi närmar oss 200 videos. Under hela tiden vi har hållit på med detta har du tjatat om det belgiska spelet Slots. Slots. Ja, det är... ja, men då tar vi väl det då så vi får tyst på det. Ja. Big fat man. Ja, det är det. Äntligen, säger jag bara. Mm. Någonting säger mig att detta blir ospelbart, men... Nej. Så vi går. Trycker vi panik. Mm. Slott i ett sätt. Ta bort. Vill du inte ha... Nej, titta! Ta bort det. Slots från det belgiska företaget. Det var kul. Ta bort det. Men nej, så undrar jag. Varför är det alltid två körspärr? Det ska betyda någonting som på Enarmad Bandit. Inte det Enarmad Bandit. Det brukar inte vara när man får alla körspärren som man får en jävla massa pengar. Men varför är det körspärr? Det var inte bättre om det ramlade ut massa körspärr. Ja, inte. Men som den där baren. Det ska nu vara en guldbar. Och ett plommon. Mm. Kan jag välja? Jag har nu tagit guldbaren. Ja. Men lite trist är när man spelar om du hade fått det där. Liksom, åh, jag vann tre klockor. Tack. Ja, eller tre stjärnor, plommon och så. Ja. Och han grabben intill gick iväg med tre guldtackor. Ja, det känns så jävligt schysst. Det var en sjöa. Jag fick en sjöa. Nej, det var inte bra. Ja,